Hej och välkommen till ISN-videos, här är Israel och det här är min vlogg, alltså ISN-videos vlogg. Det kan bli roligt. Ja, ja. Ja, jag älskar er. Vet ni det? Ni är allt. Jag önskar mig. Så ni vet, ISM står för Israel Super Movie, inte ISM Videos. Varför tror alla att det står för ISM Videos? Jag menar, det står för Israel Samuel Mohammed. Varför tror alla det? Det står för Israel Supermovie. Israel Supermovie. Det är väl inte svårt. Israel Supermovie. Alltså jag ska göra en egen program. Sen det ska vara Israel Supermovie. Jag ska ändra Tråkmansklubben namnet och ändra den till ISM Supermovie. Ja, och det är bättre era namn ni kan komma på. Bättre att göra. Ja, men jag tänkte bara hälsa på er. Det var länge sedan jag ville plocka det. Och så ses vi snart. Hej då, hej då.